annars skulle inte du klara balken. Balken ligger, blommorna på balken ligger inte som, alltså hon ligger, balken ligger längre bort på blommor. Ja. Hallå Linda! Hallå Robin! Allsång i Hagaparken. Det är en sån, ett sån stort nöje och en sån ära att se en sån stor publik. Ni är alla hjärtligt välkomna hit. Och det är ju tack vare att vi som vanligt har haft en massa välvilliga sponsorer som har ställt upp med pengar och vinster och så vidare. Och att ni hjälper till att köpa lotter. Det är ju det som gör det möjligt att dra runt det här. Det är ju så att det fattas en person här på scenen. Det ser ni allihopa. Jag är Peje. Jag brukar ha en halva här. Allas var Arne. Arne Pettersson. Arne Allsång. Arne Hagapark Alvesta. Och Arne har inte fått sparken. Utan Arne har blivit sjuk. Och är hemma. Han är någorlunda igång. Men hans spelarmar fungerar inte riktigt bra. Och han är lite osäker på talet. Så han vill inte vara med. Utan när han känner sig igång och redo så kommer han till oss i Hagaparken. Men han fattas oss nu. Utan vi får reda detta själva. Och Arne är med och repeterar med artisterna och så vidare. Så han är lite med oss och han är med oss ikväll utan vidare. Så det är fakta. Det är inte så att han har fått sparken. Utan vi hade väldigt gärna velat ha haft honom här. Men vi har inte bara en Pej idag. Utan vi har flera. Och det är ju rätt fantastiskt. Och vi har alltså Pej Johansson. Och vi har Per Renevall. Först och främst. Sen har vi ytterligare artister. Och vi har Dava från Tibet som är här. Ska vi se om han har gömt sig någonstans. Dava. Please wave. Where are you? In the tree. Okay. Welcome. Och vi har på allas begäran också en familj från Alvesta som idag är tre personer. Så det är Emily, Victoria och Mikael som också kommer framträda. Men vi har Peje Johansson, Per Edvard. Välkomna. Det är inte ofta man kan säga det. Jag ska ta verkligen tillfället i akt och suga på det här. Tack snälla Peje. Kändes rätt bra faktiskt. Ha? Det gjorde han väl bra. Ha? Med sån säker hand, stadig stämma, vackra ben. Alltså, nej, ja, jag sov inte så bra tydligen innan. Jo, men de duger. Vad kul att vara här i Hagaparken. Jag har bara hört talas om er, jag har läst om er i tidningen. Jag kan säga det, jag är lite avundsjuk kan jag säga direkt. Det är mysigare här i nedparken. Det är otroligt vilken vacker park ni har alltså. Och det säger jag inte till alla ställen jag kommer. Tyst nu. Nej då, när vi var på Hötorget i Stockholm så sa jag inte det. Nej men det är jättevackert. Det måste, tycker inte det själva? Märker ni? Tänker ni på det att det är vackert? Ni begriper det. Ja, det är bra. Jag har huvudet med er. Och det är som hon sa om att de sa om henne. Jag vet inte om ni känner igen det, men hon sa att nej, det är inte så att hon är dum i huvudet, men hon har lite otur när hon tänker. Så kan det ju vara. Hörrni, vår erfarenhet som i och för sig inte är jätte... Ja, vi har hållit på i många år att spela och sjunga.
Allsång, det är också femårsjubileum. Grattis förresten. Hur många har varit med alla fem åren här? Upp med handen, skriker jag nu. Ja, jag är van sedan med radio, så jag vill att samtidigt som ni rör på er ska ni säga något, annars hörs det inget. Eller så, det gör det ju, men det gör inte det i radio, om man bara räcker upp handen menar jag. En gång till, hur många har varit med alla fem åren? Skrik nu, ja! Grattis! Ja, vi har också varit på i fem, och jag har femårsjubileum också, men ni var lite före oss. Vi startade i juni, vi började i juli, där, så vi kan säga att vi härmade er lite grann. Vi tackar så mycket för tipset, vi har haft jättetrevligt i Växjö. Jag vet att ni har haft det här också. Men vad vi ville säga nu egentligen, det var att ni som sitter lite längre bort här och som står längre bort. Vår erfarenhet säger att när man sjunger allsång så är det mycket enklare, mycket bättre, mycket roligare och trevligare om man sjunger det nära någon annan. Man har spelat sån här sprit allsång. Det är inte bra. Man vågar inte sjunga ut om man står alldeles ensam på en plätt och sjunger. Men sitter någon som sjunger lite sämre bredvid, då vågar man ta i. Kom fram nu, sitt inte där och för det kan inte vara kissnödig alla som sitter i skogsbrynet, kan jag tänka mig. Och ni som står, bara kom ner här nu till oss. Vi har så, visst har vi trevligt där framme? Ja, det är här man ska vara, absolut. Så kom ner lite närmare. Och det har inte alls någonting, för jag ska gå ut och sen sätta micken framför er. Och det har ingenting att göra med att jag inte åker springa upp dit. Inte alls av den anledningen, utan jag vill att det ska bli så nära och gött som möjligt. Kom ner dig snälla och häng på här framme. Vi drar igång tycker jag. Första allsången för sommaren här i Alvesta och vi är så otroligt stolta att det blir just vi som får leda den. Men jag måste ha hjälp av dig Peje. Är det okej? Okay? Tack snälla. För det är nämligen något som vi aldrig har sjungit tidigare. Det är, och Arne, den här goa Arne, han är ju inblandad i den här, har jag förstått. Den musiken, skriven av B.J. Franzén, Hagatallen. Ni kan ju det säkert, jag tror inte ens ni behöver papper de flesta av er. Men vi kör, vi börjar med den. Brukar vi alltid ha med oss en liten, vet inte, du lyssnar på något som heter Pejes Café på radion, Syrens Café finns det också, samma sak, då är det Renevars ruta. Jag kan tala om för att den här mannen som väl är, så många av er, när det stod Peje och Per så var de som fick för sig att det var Per Broleus. Jag är väldigt glad att det inte är Per Broleus. Framförallt ska ni vara väldigt glada att det inte är Per Broleus. Ja, du är glad också klart. Men alltså det är lite så att han är en föredömlig trevlig man och har jättemånga positiva och bra sidor och kan hur mycket många saker som helst. Men musik och han, det går liksom inte riktigt ihop. Så det hade varit en ren plåga att stå en halv timme och haft honom i ryggen kan man säga. Till skillnad från då alla svår och kära kantor ifrån Tolg, Per Edvall!
som även denna dag kommer att presentera en liten musikalisk tävling. För att då kallar vi det för, vi får inte kalla det för Redovas ruta, för då så ringer Sveriges Radios chef och säger till oss att det får ni inte göra när ni är ute på egna äventyr. Då får ni bli det skadestånd. Och det vill vi ju inte ha, nej. Så vi kallar det för kapellmästarens kluring. Kapellmästarens kluring, och nu gäller det att ni är med från början. Hur går det till idag? Ja, det är helt enkelt så att jag kommer köra 5 stycken melodier. Små snuttar av melodier under resans gång här ikväll. Och de här melodierna, de har en liten siffra i sig någonstans. I titeln kanske, eller någonting sånt där, eller man sjunger den. När ni hör det så vet ni. Och man ska hålla koll på de här siffrorna, sen ska man bara addera ihop, alltså lägga ihop, plussa ihop allting. Så blir det en slutsumma i slutet. Pop. Glasklart, eller hur? Jajamän. Ja. Det är alltså inte bara en hög nivå, det är inte bara musikalisk kunnande, det är liksom ren... Nej, här var allmänbildning också. Måste vara matematiksnille för att fixa detta. Ja, så du vill vara med. Nej, jag skulle... Alltså jag har så dåligt minne så jag glömmer vad jag hade från början. Så jag kom till tredje där. Men det har ju inte ni, ni kan ju bara lägga ihop och komma ihåg. Och den sång, jag har ett jättefint pris i fickan här. Det var inte alls det du trodde. Nej. Kan det vara ändå? Du ska vara glad att det inte var det du trodde. Vi får första kluringen. Vi ser vad som händer. Siffra i den där titeln. Ja, jag gjorde det. Mm. Nej, jag ska inte visa mig så. Nej, jag ska inte göra. Ni har den och sen lägger ni ihop den med nästa. Vad det är, vi har ingen aning. Då får vi se så småningom. Ja, det vet inte jag heller. Det är dags för allsång igen. Sidan 14, mina damer och herrar. En låt som vi gärna också brukar inleda med. Det är ju en fantastisk deltajmat kan man säga. Med den här underbara sommar som vi har fått. Lite Sven-Ingvars toner blir det. Då kör vi! Gräsfläckar kvar, återvärda platser som ni gärna får undersöka lite extra noga med rumpa om ni vill det.
vana trogen att bjuda in gästartister. Och de som är på gång nu, det vet vi, vi hörde det tidigare. Mikael, Victoria och Emily var också i huset. Välkomna fram, ni snälla. Jag tänkte vi skulle bara, Victoria, få höra lite grann en sak med dig bara här innan vi kör igång. Om jag bara kunde få låna dig lite grann och kolla. Alltså, jag tycker ändå att det är lite intressant på något vis. Du sa om att vi skulle lägga detta ganska tidigt i programmet. Av vilken anledning då? Därför att jag har tinnitus och är väldigt ljudkänslig. Alltså, för mig är det att jobba med musik som... Vad jobbar du med? Just nu jobbar jag på upphandling som vd på landstinget. Men är du ute och musicera, sjungis och spela musik? Ja, en del. Funkar det liksom? Kan man ju undra, precis. Det här är någonting som... Det blir ju inte bättre, utan det blir ju sämre och sämre, så det blir mer jobbigt. Då är det att vara så här i på ställen där det är mycket ljud hela tiden med jobbigt. Så därför ska vi nu i programmet och vi är glada för att få höra, ja, ni får presentera själva efterhand vad det blir ni ska, vad är det första ni ska köra nämligen? Kungens namn. Härligt, varsågoda. Jag var
jag var fri. Luft jag andades var en ren. Tack snälla, otroligt vackert. Och det
Det är lite grann vid en sån här tillfälle som man ångrar att man ger sig ut på såna här äventyr. När man ska sjunga efter de här gängen. Men det är det som är fördel med att vara allsångsledare. Då gör man ju inte själv, utan det enda är att jag ska försöka sparka igång er. Så det är rätt bekvämt ändå. Är ni redo för att bli igångsparkade? I nästa allsång? Ni är med på det? Vilken sida kan vi ta upp, tror vi? Någonstans? 17 kanske? Nej, jag tror vi tar 3. Ja. Den finns både på sidan 3 och sidan 17. Vi kan ta första versen på sidan 3 och andra bläddrar vi och tar den på sidan 17. Så får vi lite fysisk aktivitet också. Ja, men det är finurligt ordnat. Om man skulle missa sidan 3 bläddrar för fort så kan man alltid spela på sidan 17. Det finns säkert en mening med detta. Rosa på val finns i 3 versioner. Och där finns bara 2 verser. Vet ni 17 vad vi ska göra då? Men vi kan sjunga den första versen en gång till och ta den från sista sidan. Nej, glöm det. En gång jag seglar i hamn tar vi nu tillsammans. Ni får sjunga precis från vilken sida ni vill, bara ni tar i så det hörs ända bort till Växjö. Liten blir stor, drömmar och tro, kommer du snart. Sång, glädje, sjunga högt och precis som ni gör i lite olika tonarter. Nej, jag bara skojar, det var jättefint. Det är ungefär som hela kyrkokören var samlat på ett samma ställe här nu och har lite repetition. Ja, men det kan bli fint också med olika tonarter. Det är lite korrespekt sådär, det är lite stämsång på något vis över det, kan man säga. Det är inte fel. Jag stod tänkt när jag såg den här underbara familjen. Emil, hur gammal är du? Du är 11, exakt lika gammal som min dotter Maja. Han står här och tittar på hur fint de har tillsammans när de håller på och musicerar ihop. Så där. Det är också ett fint förhållande, jag och min dotter kan säga, oftast. När hon får göra som hon vill. Och det får hon ju oftast. Så det går bra för oss kan man säga. Men ibland så kan det bli lite grann 11 år. Emelie, du är inte rätt om dig alls. Nu är det så, det är inget pinsamt plus, utan det är min dotter och mig framförallt. Man börjar lite nyfiken på saker och ting när man är 11 år. Och man vet mer än vad pappa och mamma tror när man är 11 år. Tro inget annat. Hur många är det av er som har 11-åringar här nu? Då fick jag. Och kvar där. Det är fritt val. Är det någon, ingen annan som har en 11-åring? Vi måste ha haft trista året i Alvesta. Ja, de gjordes. 96 var det fart i Tingsryd. Ja, ibland så vi var igång med nativiteten då. Här i Alvesta bara sov ni. Är det någon som har haft en dotter som har varit 11 år då? Någon som nu är det och erkänner jag. Jag har hört det. Det är ofta så att det är sådana här kvällar, onsdag kvällar så är det bara damerna som erkänner sådana saker. Har det varit lördag kväll så är det här. Ja, visst. Jag har gjort det många gånger. Jag har många 11-åriga döttrar. Jamen.
Ja, men det var kul att komma. Jag vet inte om du känner igen, men vi stod ner på ICA en gång, alltså inte så länge sedan nu. Det var bara, ja, Maja. ICA stod vi. Det var alltså en lördag på övningen. Jättemycket folk i kö då. Alla ska handla samtidigt. Och ni vet hur det är i butiken sådär. Visst är det så att handlarna försöker lura oss. De gör det. De hänger allt som är lätt att ta med sig i flykten. Det hänger vid kassan där man står på väntan och inte har någonting annat att göra. Då plockar man på sig det ena och det andra, så det går i alla fall full. Men det finns ju alltid från tabletter, cigaretter. Nu är det ju använder inte som väl så jag. Men kvällstidningar och lite tuggummi och allt sånt här. Och så jag väntade och tittade på allt fint som fanns. Och vi hade ju faktiskt lite så här lördagsgodis. Men då fick väl Maja syn på något som såg gott ut, som hängde i en rad, lång rad, lite högre upp där nästan bredvid cigaretterna. Det fanns i jordgubbssmak och lakritssmak och spännande godis som hon aldrig hade testat. Gubbelåt. Hon blev lite nyfiken på det där, naturligtvis. Och sa, men pappa, sådana har vi aldrig köpt. Nej, det har vi inte. Ska vi inte köpa sådana? Nej, vi ska inte köpa sådana, det är inte aktuellt. Men varför då? Vad är det för godis? Det är inget godis, Maja. Men ni vet, det är grannar, det är släktingar, det är alla som är där i kön. Alla som är i Dacka och kollar på hockey var där just då. Ska jag göra man? Ja, men vad är det för någonting? Ja, men då måste man få tyst. Det går inte bara att säga tyst med. Det gör man, utan man får försöka förklara så gott man kan. Jo, Maja, du vet att det är såna här som, om man såna köper man, om man är lite yngre äldre. Och man ska, de som kan gå på universitetet så, ska ut en kväll och så ska de ha lite roligt. Och så köper de med sig ett sånt paket där. Och sen så går de ut på kvällen, så har de roligt och sen är det bra med det. Och jag fattar liksom inte riktigt vad jag sa själv, men jaha, säger hon. Och fattar precis då, verkar det som. Tänk, åh vad skönt, tänker jag. Nu är det klart, står man där. Men du pappa, den som är, det är vid den första där som det står trepack på, den står, det står sexpack på den, vad är det för skillnad på dem? Vad jag tänkte då ska jag inte säga nu. Lämpar sig inte, som det ändå är en relativt tacka som familjeföreställning detta, men det är ingen skillnad. Ja, men det står ju på det jag säger, ja det gör det, det står du köper en sån tre första kvällen, går ut, träffas, har roligt, kommer de hem och sen är de nöjda med det, och sen dagen efter de träffas igen, då var de så himla nöjda de första dagen, så då köper de en sexpack till nästa dag och ska de ha med den, nu är det bra. Så. Jaha, sen är det. Äntligen färdigt. Men pappa, ja, 12-pack då? Ja, du känner igen det? Ja. Nej, då är jag tvungen att säga det. Det är inget. Då får man tala om för barn hur det är i livet. Och vilka, jo, man, alltså, Maja, 12-pack, det är sånt som till mamma och mig. Det är en i januari, en i februari, en... Det är inget då. Det ska inte, det är bara säga som sant. Nej, nu sjunger vi. Det är märkligt vad många damer är som ser ut som kärringar här. Jag menar, som ser ut som gubbar. Eller många gubbar som ser ut som... Hur blir det? Vilket håll blir det? Ovanligt många damer med slips och flanellskjorta i Alvesta. Det var helt tyst. Hör ni det? Är de så snälla hemma, gubbarna? Ni har väl vant dem att tänt... Ja, det är fan. Då ska ni få ha det så. Då ska inte jag hetsa upp dem. Bara gå hem och sitta och rulla tummarna och pilla på fötterna, gubbar. Var snälla, det är hörnan. Så att vi... Nej, men då tar vi allihop tillsammans istället. Vi hade inte en chans. Lite jubel för damerna som vann tävlingen överlägset! Så, peta in en pinne i brasan. Peta in the
Då gör vi en kupp här nu. Det är så här att det är så otroligt spännande som han säger på TV. Så otroligt spännande. Det är så att Per och Peje har varit med på tipsfrågorna där borta. Och hur har det gått? Hur har det gått? Vem är bäst av de två? Vem? Vi lämnar över. Det finns de som har svaret, nämligen här får de mikrofon. Jag tror på pengar. Det verkar som om vi tror att Per har vunnit. Maria? Ja, säkert. Ja, det är faktiskt så att det skiljer ett poäng mellan de två. Vi kan ju säga att Peje fick 5 poäng. Hur många kunde man ha? 6. Oj. Jag har gjort fem. Du står ju bakom mig. Per fick 6 poäng. Ja! Det här kan inte stämma. Ja, men det var de första 4 som fick hjälp av mig. Ja, precis. Ja, men det stämmer nog. Det var de här. Ja, precis. Nej, men grattis. Vad roligt för dig. Ja, ja visst. Ja. Svåra frågor var det. Ja, och det går till sådana här kuppen. Ni vet att han har ju fått de rätta svaren innan arrangören. Bara för att jag skulle stå och se löjlig ut. Men det gör ingenting. Vi ska glädjas på honom ändå, tycker jag. För hans skull. Var det något? Jaha, han ska få kaffe. Ja, ja. Vill du ha mycket igen? Tre kaffe nu. Nej. Första vinsten. Första vinter då. Då är det här, så här då att de rätta svaren på frågorna, tipsfrågorna idag. Det var ju fråga 1, det löd så här. Vad heter Ostindiefararen som anlöpte svensk hamn i lördags efter sin långa resa? Och det rätta svaret på den var en 1, Göteborg. Fråga 2. Vi firade vår nationaldag den 6/6. Hur mycket land firade den 5/6? Och det var ett kryss, Danmark. Fråga 3. Vilket land vann Eurovision Song Contest 2007? Och det var en 2, Serbien. Och fråga 4 som verkade vara lite knepig så. Albo Barocker framförde operan Dido Aeneas. Men vem är kompositören? Och det var en 2, Henrik Purcell. Givetvis. Fråga 5 då. Fråga 5 då. Vår kära Povel Ramel har gått ur tiden. Hur gammal blev han? Och det var så att han blev 85 år och 2 dagar gammal. Så det var ett kryss på den. Nej. Det är fråga 6 då. Carl von Linné är det på tvären längre. Vem var är han begravd? Och det var en 1, Uppsala domkyrkan. Att jag inte hemma. Ja, första priset är en fin stol som ni kan ha här på Allsången sen. Hej. Den som vann stolen, det var Siv Eriksson. Kan du komma fram hit? En applåd. Slipper kaffe. Grattis.
personer som har vunnit och jag antar att de är från samma kommun. Jag tror det står Lisa Reuterhage och Sören. Lisa och Sören, kom fram hit. Kan ni komma fram hit? Lisa och Sören. Om ni har det här så kan ni inte små så långt ögat kan nå. Inte en droppe regn på flera dagar. Med min glass i min mun och i sandaler av plast. Går jag i solen samma sak på engelska som på svenska. Ja. Oavsett vilket språk man räknar på så blir det samma. Säga. Det gäller ju första också förresten. Jag vet inte vad det heter på engelska, men du heter det kanske på engelska också. Nej, det är mer. Ja. Ska jag tjata vidare om det, för jag har säkert full koll på detta. Mycket bättre än vad vi har som ska veta det från början. Vi tänkte faktiskt nu presentera kvällens nästa gästartist och det ska bli otroligt spännande att se. Dava, vad är du för någonstans? Välkommen upp på scenen. Dava, welcome up on the stage. Jag säger det på engelska för säkert skull, för jag vet inte hur mycket. Här kommer han ju. Ja, visst. Dava, god kväll. Jo, lite kan du. God kväll. Good evening. Det är god kväll. Ja, precis. Tjup, så lätt lärd. So easy to learn. Yeah. Dava, tell us a little bit about yourself. I can explain in Swedish, so please speak slow. I'm from Tibet. I'm from Tibet. And I'm living here in Alvesta. Who are you, Alvesta?
5 months ago. How long? 5 months. Five months. Okay, 5 months han bodde i Amsterdam. And then I'm singing now 2 songs. One is Tibetan, one is Tibetan. The first song is Indian song, Urdu. Up song is Tibetan. Okay. Vi ska sjunga 2 sånger. Typ. You got me there, my friend. It's gonna be very interesting to hear the song. Don't make me crazy. No, you. No, absolutely not. No. In full respect to this, but yeah, just a little bit. How come? Why did you come to Amsterdam? Can you tell us a little bit about your history? How come did you come here? I come to Beijing here because I live in Paris. I was scared. Okej, okay, så att ja, när jag fattar rätt så bor han vänta just nu på att få uppehållstillstånd. And why did you go away from your own country? Sorry? Why did you go away from your country, from Tibet? Why did you come to Sweden? The reason? Because my life is in China, it's not good because I'm working in China and Tibet. I need freedom. And Chinese government, they need to catch up and fight each other. Then I come back here. Okej. Kommer till Sverige för att han har haft det jobbigt hemma i Tibet och att det finns interna strider inom regeringen och sånt där. Because the religions, we have this religion because they don't give it freedom in my religions, my culture, everything. Okej. Okay. Han får inte leva med sin religion i sitt land. Och den kulturen som han vill leva, det funkar inte med regimen i Kina, därför söker han i Sverige nu. Thank you very much for telling us this. And now, with the first song. It's Urdu. Urdu means what? Means a friendship song. Okay. go ahead, please. Because I don't have I don't have music. Just without music. Song is I tell it before because this friendship song and my friends they understand that Urdu nobody needs to stand here but them. Hey, mere hum safar ek zara intezar sun sadaye de rahi hai ki manzil pyar ki. ए मेरे हम सफर एक जरा इंतजार सुन सदाए दे रही है कि मंजिल प्यार की अपना जुदाई का मौसम दो पल के मेहमान अपना जुदाई का मौसम दो पल के मेहमान ए मेरे हम सफर एक जरा इंतजार सुन सदाए दे रही है कि मंजिल प्यार की. Thank you. This is what I need. This is Tibetan song from uncle to cousin relationships. Aku peh mahaye go tang tongi jege chinai ya hafuna gogi je shire aku peh mahaye jo hame nange se tomari chahan base ki shodo chenai ya hafuna gongi je shiri aak pe mai ye jo menange se to pai chahan base ki shodo chenai hafuna gongi je shiri aak pe mai ye jo menange se to pai. Thank you.
Dava. Do I pronounce your name right? Dava? D-A-W. Dava. Is it short? Short for Dava. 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 Okay. Dava. Great. You have fantastic voice. Did you sing for people in China too? Yeah. Like a professional singer? Yeah, sometimes I'm going to just, you know, invite me and I sing. Okej, ja. Så han berättade att han har sjungit mer eller mindre professionellt i Kina och have you heard a little about Swedish songs now? Do you like it? Yeah, I like it. Because my pronunciation is not good in Swedish language. Pronunciation? Yeah, that's good in Swedish. It's a tough language. I'll try. We're a little smarter, so we have a tougher language. No, I'm kidding. But if you like the Swedish song, why don't you try to join us now in the next? Do you have Allsång as sing along in China? Do you that in China? Yeah. Get together like this and sing Chinese songs. Yeah. After next week, next year, try to do this. No, you can do it now. Får vi ta som efter det? Vi kör flickor bak i bilen. It's easy Swedish. Bidubidamdam, bidubidamdam, bidubidamdamdam. That means we, bidubidamdam, bidubidamdam, bidubidamdam. That means welcome to Sweden, Dava, and have a great summer. No, you can just take this microphone and just try as much as you can. Yes, yeah. Per, min bästa vän. Per, du min bästa vän. Oh! Fantastiskt! Flickor bak i bilen. Sidan 16. Ska vi ta nu på lite svensk-kinesisk version på den här. Den var det Kurtan-låten, fast det var det ju inte från början. Simon Anqvist var det, just det. Okej, okay, då kör vi. Ready, Dava? Okej. Kära du, låt inte distraheras oss. Du får nog att göra mer att köra om. Vi har det bra, vi är bak i bilen och vi lägger namn. Du vill, vi du vill damma, vi du vill damma, vi du vill damma. Ja, alltså då, vi kör vidare, då finns vi är med dött, ser det ut på landet. In China, you read from the bottom to the top, right? Yeah. Sluta snacka nu, gubbe. Så när han kände det. Ja, men det är inte lätt att hänga med. Han gjorde ett fantastiskt jobb, va? Oj, oj, oj. Tänk att komma till Kina och sjunga allsång. Titta på den texten där och försöka hänga med. Det har inte varit rätt.
Nej, hörru, ska vi ta lite Sturik till? Ja, visst. Vi är uppe i minst en, ja, säkert en, över 10 är vi ju. Oh ja. Ja. Oh ja. Men inte riktigt 20, va? Jag säger ingenting. Nej, just det. Nej. Den här låten, alltså, den ska man inte hålla koll på så mycket vad den heter, utan den var signaturmelodi, eller är signaturmelodi, både radio och tv. Alltså, fall, i den här eller programmet så är det en siffra. Och det är den siffran som vi ska klura ut. Kör ihop sig. Ja, nu spelar du rätt den här gången. Det var mycket lättare. Ja, okej. Jag vet, ska jag dansa med Andersson? Lilla jag, med Victor Andersson. Jag tänker att ni uppbjuder av en sån populär person. Men vilket underbart ni är idag. Säg nej. Jag tycker vi ska inte tappa tråden här nu eftersom jag själv är med än så länge i tävlingen. Vi kör kluring till tycker jag. Okej. Direkt på, jag tycker det. Fantastiskt bra har jag hört med lottringarna. Är det slutsålt? Jajamän, härligt. Vad sa du? En ring till. Ja, ni kan lägga pengar då. Lägga dem i den spannen där innan ni går. Kan ni lägga som ni skulle lagt den ringen som inte finns. Ja, men titta. Jaha, okej. Okay. Alla lottringar, samma nummer och här är alltså då alla som har vunnit pris från som Halmiba har fått. Sa du nu för 20 sekunder sedan? Ja, men vi tar tredje först. Det är mer spännande att vänta med den första. Ja. Jag tolkar ordning, det är ju i världen nu. Det grundar jag mycket på. För det
slåss och sen jobbar det värre än sju. Det där att det är svårt att förstå. Men en aning har för vad inte vet. Och vad är det har väl fått? För det på krisen innan det är. Så kommer jag att bestämma att det blir oavgjort. Att få ett helt gäng sura förlorare på mig. Låt mig bara, innan vi går vidare, ta lite information som är nog så viktig i sammanhanget. Aletta Alvesta, bara det namnet, det är helt fantastiskt. En ideell förening. Och det är tack vare generösa sponsorer som de här kvällarna går att anordna. Självklart också med ett bidrag på lotter och sånt. Alla ni som väger lite i spann där. Innan ni går. Det är ju därför det funkar. Kvällar nu, ja, allsångskvällar i Hagaparken denna sommar är, ni kan se det också här bak, de datumen. 13.6 av idag, 27.6, 11.7, 25.7 och 8.8. Jag har lite små noteringar i almanackan där så ni inte missar någon av dem. Huvudsponsorer ikväll, Alvesta VVS-material. Och här nu, alltså det här känner jag att nu, precis som att jag inte har sagt någonting, så kommer det spontana applåder efter varje sponsor. Kan vi låtsas det? Alvesta VVS-material. Åh! Härligt! Nordea Alvesta. Hjärt- och lungsjukas förening Alvesta. Tipsvinster sponsras av Smålandsposten och Alvesta Lottakår. Och ikväll har vi kunnat se att lotteriets vinster med varukassa kommer från Hemköp Alvesta. Samt Halmiba. Som också skänker trevliga vinster. Sen undrar jag, hur många är det som känner sig mjuka i rumpan nu? Var det en konstig fråga? Lite blöta i rumpan? Nej, mjuka.
Hur många är det som sitter på den här goa Smålandsbåten Sunde? Ja, visst är de sköna? De är perfekt. Är de tillräckligt små? Så det är lagom menar jag sådär? Så det är inte för mycket, inte för mycket utanför? Nej? Ja. Men det är viktigt att passformen är riktig. Och så också tack till alla föreningar som anordnar allsångsspelarna. Ideellt arbete från Alvesta Hem och Samhälle, Alvesta Lottakår, IOGT-NTO, Alvesta Hjärt- och Lundsjukas förening, Alvesta PRO och SPF. Ja, tåren för dem också. Och sen ska ni gå in till Margit och Greta och Inga ska ni gå in till och äta deras fantastiskt goda hembakade kakor där inne. Innan ni går härifrån så kan ni ta en liten fika så sitta och småprata lite grann om vad ni har lärt er ikväll. Ja, till exempel att man ska inte stå med en 11-åring på ICA en lördag förmiddag. Kan man bara veta. Eivor, du vill säga något nu. Jag vill förtydliga. Vi säljer ju alltid som regel 6 ringar, men vi har sålt 7 för 5 kronor. Och vi gör en dragning på en lott, men det gäller samtliga färger och så att det inte är missförstånd och missnöje. För vi drar 3. Första, andra, tredje. Och där blir det 1, 2, 3 eller vad. Så att jag kom någon med som har dragit för maten. Där har vi dragit 6 måltider. Och där har vi nummer där uppe. Och den är blåpicken än och kostar 10 kronor. Så det är 17 som har vunnit en varukasse. Oavsett vilken färg du har på lotten. Om så länge den inte är blåprickig. Andra är... Du är klok. 85. Andra. Tredje 72. Är det något som är oklart? Ja. Men inget missförstånd ska ske. Nej, det är jättebra. Tack snälla Eva att du förtydligade detta. Det är kanon. Jag hoppas att alla har koll på det. Och alla så finns det säkert någon som ska dela ut vinsterna som har det. Och har ni dem inte riktigt koll och ni får liksom ett annat svar än ni hade hoppats på så får ni inte bli förgrymmade helt enkelt. Då får ni acceptera att så är det. Och, ja just det, jag hade en sak till här förresten. Jag måste göra reklam för. Det är ju då den här 27:e i 6:e nästa allsångskväll. Då är det alltså Växjö dragspelsklubb som kommer hit med Sofia Wolmersjö, gästartister Moa Bertilsson Blad och Simon Sahlström. Hjärtligt välkomna då. Ta med något att sitta på, står det också här. Det är lämpligt att göra det. Sen kan man bli medlem i Alerta Alvesta precis när man vill. Mm. Så, då tror jag att vi har klarat av den biten. Kommer att tänka på en annan sak förresten när vi pratar om det här med förhållande till barn. Jag kan berätta en annan sak. Det handlar inte om mig, det handlar om min kompis Patrik, jobbarkompis. Han är väldigt intresserad av hockey, kan jag säga. Han har en son som heter Elias som är 7 år som också är intresserad av hockey. Vi håller inte på samma lag, jag och Patrik. Han håller på Växjö Lakers och det gör inte jag, men vi är kompisar ändå. Han hade varit i USA nu för ett tag sedan och de har en gemensam stor sån här favorit hockeystjärna, Peter Forsberg. Det gillar både Patrik och Elias mest och bäst av alla. Tror ni inte att han hamnade på samma plan som Peter Forsberg i USA, en sån här internflyg någonstans. Så han, jag måste ju bara gå fram nu, prata lite med Peter Forsberg, få hans autograf så jag kan liksom tala om det för Elias när jag kommer hem. Han gjorde det, han gick fram, där när de landade så gick han fram och pratade lite med Peter bara kolla läget var, så att han var från Växjö och bland annat, så jag fick en autograf. Men han kunde inte vänta, han kunde inte vänta att han kom hem. Han var så uppe i det då och sa, jag måste ringa Elias nu med en gång. Det var kväll i USA så det var morgon i Sverige. Han ringde till Elias och bara för att prata med honom och sa hej, hej det är pappa, vet du vad jag är? Jag sa, jag är i USA. Ja, USA. Ja. Vet du vem jag träffat då? Vet jag inte. Peter Forsberg. Va? Jag har träffat Peter Forsberg. Va? Fattar du ingenting? Jag har träffat Foppa. Sa, Foppa, sa Elias. Ja, så jag har träffat Foppa, vår stora stjärna. Och säger Elias, blev han glad? Visst är det kärlek? Vilket man kan ta med sig som en liten sanning i livet. Spelar ingen roll vem du är, vad du än gör, var du än kommer ifrån så kan du aldrig
slå den kärleken som finns däremellan. Han blev jätteglad, Peter Forsberg kan jag säga. Men Patrik blev ännu gladare. Ska vi köra med en kluring till? Ja, vi kör avslutningen. Avslutningen, jag har som sagt en jättefin vinst. En i den fickan, sen har jag en i denna fickan också. Det är, jag ska inte blanda ihop för mycket nu med vinst och sånt, men där är första vinsten och där är andra vinsten. Jag vet inte om ni har en sån buss innan som jag har. Som svart, den nyckeln till det. Nej, jag har någonting annat också. Jag bara kände att det skulle inte vara där nu, den nyckeln egentligen. Men det var bara det. Jag har den typen av underhusfett så jag känner inte om jag har något i fickan. Hur stort och vass den är. Nu tänkte du fel igen. Men vi provar. Sista. Okay. Ja, här är upplösningen. Så fort ni tror att ni vet det rätta svaret så ställ ni upp och så skriker ni vad slutsiffran, alltså summan av det här blev. Okej? Okay? Vi åker. Jag har två alternativ. Ett lätt och ett... Jag har inte bestämt hur jag ska köra. Nej, ta det då. Lätt eller svårt? Ja, tycker jag. Lätt? Ja. Okej, vi tar det lätt. Okej. Okay. Det blir jobbigt. Nu, var det lätta? Ja, det är lätta. Här, det var ju tur. Nu ska vi se här. Nu, där har vi den absolut första mannen då som... Men du ska stå upp också. Du ska stå upp, för han var först. Nu ska du viska till mig. Nu ska du viska tyst ditt svar till mig. Okej? Okay. Ja. Här var han som skrek först och jag vill veta, vad har du för svar? 10 065. 10 065. Det är helt fel. Det är fel! Ja. Man undrar vilken låt. Men då har vi chans på första priset här. Ja. Nej, men vi har ju här. Har vi ju en som har möjlighet att vinna här. Ska vi se. Nu har du alltså den stora möjligheten att vinna två priser, både första och andra pris. Och det är så för alla nu turordning här som det första som har rätt svar får båda priserna. Ska vi se, vad tror du? Du ska svara. Vad heter du? Ingen Johansson. Roligt att träffa dig här, Ingen-Lena. Ja. Går du på trycket? Jag är nyopererad, med ny knäprotes. Oj, hur går det? Jo, det går bra. Har du inte våldsamt ont? Nej, det har varit förvånansvärt smärtfritt. Okej, okay, härligt. Hur lång tid räknar man att man får hoppa på sommar efter en sommar? 2-3 månader. Lagom nu. Som... Gubben har inte rätt. Då vet vi det. Vad roligt att prata med dig, ja. Hur har ni det annars? Jo, vi gör det himla bra. Med eller utan knäprotes? Ja, det har varit bra med eller utan. Ja, nu kan vi gå på detaljerna. Nej då, jag tänker då närmast på svaret. 10 057. Ja! 10 057. Hur kom du fram till detta? Två seger. Och solröda seger? 1600, ja. 10 000 röda rosor. Och vi är femman. Och 34. Ja, fick du snabbt ihop till detta. Mycket bra jobbat. Vi har två priser. Vill du ha första eller andra pris först? Första pris först. Ja. Är det nu? Ja. Stämtar du? Ja, andra pris. Det är väl hopplöst. Det är det som att välja pizza så här. Ja, vilket pris då? Där har du första pris. Det är en låt jag köpte innan. Som är oöppnad. Nu ska vi se om det är något av de numren som Eivor var så noga med det. Ska vi se. Det kan vara något från Halmiba. Det kan också vara från Hemköp. Nummer... 41. Var det? Var ingen vinst? Ja, okej. Okay. Ska vi se om det är vinst på första. Första priset är en... Frisklott som jag redan har skapat. Nej, det har jag inte. Varsågod. Ska vi skapa och se live inför alla? Får vi se så vet se har jag för miljonären ett ansikte. Ta min bussnyckel. Nu skrapar vi och enligt TV4s dramaturgiska upplägg så berättar vi här nu i turen. 100 000. Ja. 100. 1 miljon. 50 kronor. 10 000. 2 på 100 000. Vad är det för? Ja. Och 2 på 50 000. Och 2 på 1000. Tre rutor kvar. Nu ska vi ta upp det. Två rutor kvar har du nu. Två rutor kvar. 100 000 och 2 på 1000 och 2 på 50. 75.
2 på 75. Wait. Ja. Du får lämna tillbaks protesen. Det räcker inte nu. Nej, det är ingen mening du skrapar en gång, gånger två eller så. Nej. Men grattis. Det är vänner och äran som räknas. Jubel och applåder för både musikaliska och matematiska geniet. Ja, jag tar, ibland är det så att man missar. Man kan missa, men jag tar med på när jag kommer hem och kan vara vitt. Ska vi ta en liten avslutande? Alltså, åker ni det? Åker ni en halvsång till? Ja, det gör ni väl. Jag vet inte hur länge vi har hållit på. Vi har säkert... Oj. En slut? Jaha. Ja, tack för ikväll. Hej. Ja, ni tar en till. Vilken tar? Och tänka på den här nu, men bara innan vi tar den då, börjar på tack och hej, att man kan vara ute för lite sådär taskiga saker när man är ute och underhåller, när man tror att man har gjort någonting som är bra. Det ska man aldrig tro. Så som min gamla morfar, man ska inte sätta sig på för höga hästar, för det gör jäkligt ont när man trillar ner i backen då. Jag är ute och körde på ett 60-årskalas nu, för ett tag sedan, hos Allan. Och jag hade ett jädrans drag. Det var alla sjöng som tusan och dansade. Det var hela kvällen. En fantastisk kväll. Så man kände sig sådär upplyft av att man trodde att man hade någonting med det att göra på något vis. Så när kvällen var slut och han kom fram och alla de skulle betala till oss, så sa han det. Ja pojkar, vad ska ni ha för detta nu då? Vi var ju så otroligt taxiga då liksom. Och självförtroendet bara bubblade i kroppen. Så vi sa, ja men du får ge oss precis vad du tycker det är värt, sa vi. Ja men för fan, så har något ska ni väl ha. Så att... Man får inte hålla på för länge, man får inte hålla på för kort tid, man ska liksom sluta när det lagom. Jag tänkte kanske lagom att sluta nu. Har du någon bra avslutningslåt? Vi kan väl göra, kan vi få önska? Jo, ja, självklart. Ja, nu. Ja. Det tar vi en annan dag. Vilken? Hagatallen igen. Ska vi ta den en gång till? Okej, ja. Vi Hagatallen önskar. Vi kör en avslutning. Första lauten. Då får du gå med igen nu, Peje. Ja. Du kan ta, vi kan byta, tar du denna? Hallå. Då gör vi så här att vi först och främst så ber vi Mikael, Victoria och Emily och Dara komma fram. Sen har vi haft en fantastiskt härlig kväll. Det är ju kul att ni får komma ut och lära er lite hur det går till och köra allsång också. Toppenbra. Visst har det varit härligt att ha haft Pej och Per här? Ja. Ni ska veta att vi behöver inte betala alls mycket för att komma hit. Vi är så tacksamma. Tack snälla. Då börjar vi med damerna. Ska ni gå upp och visa upp er? Det är inte lätt i Almestad. Det gick inte att skilja på dem, kan jag säga. På damerna och herrarna. Visst inte vilka det var som sjöng. Vår kompis från Tibet. Är det någon som ser honom i krokarna? Ja va, please. Ja va. Yes, it's coming down. Yep. Very nice. Thank you. Då tackar vi först och främst Emily. Och vi tar då Victoria. Och Mikael. Och vi tar då före detta långväga, numera nära gäst, Dava. Very much. Thank you very much. Ska vi ta och ge dem blommor, de andra två med, eller? Vänta, är det vatten eller inom vissna? Har de kommit till Tingsö? Jag vet inte, är det sådana som står i... Ja, men det går nog bra. Du kan ge oss varsin. Underbara, härliga människor. Pej och Per, tack snälla ni. Hjärtligt välkomna tillbaka till Halmstad. Ja, då vill jag ladda det. Som skriver som i handen, jag fattar skulden.
Tusen tack snälla, det har varit ett rent nöje att få dela den här premiärkvällen Allsång i Hagaparken med er. Och glöm nu inte att sätta ett kryss i almanackan. Och om ni vill får ni också jättegärna sätta ett litet kryss på måndagkvällarna i juli månad. Så hoppas jag att ni känner för det, tar bilen eller cykeln eller traktorn eller vad ni åker med och beger er till Växjö, till din e-park. Så den fantastiska kören vore ju helt underbart att ha som stöd även där de kvällarna. Tusen tack för ikväll. Ha en jättetrevlig sommar. Hoppas vi hörs och syns någon gång snart igen. Hej då! Claro.